Cool. Så, ska vi spela Mario. Är det så? Ja, det var Atler sen. Ja, så det sen. Ivo, kan han kan jag med? Vad ska jag är bäst? lite större dig, Mike. Ja. Ja, Mike. Ja. Det borde bli aftan. Ja, ett player. Ja, noob. Maar als ik stel hè? Nou, doe ik hem niet. Jag står nog i dopi. Ska halta så. Så. Frimod. Okej, bäst inte vita. Tummas är Mario, Fríði eller Luigi. Mike är det cool. Mike är det cool. Så är golden, är mest verkligen. Det är det Flytoads. Jag måste bara en golden deco. Simply. Nope. Varför testa? Vad heter Nej. det? Det är bara en väg. Inte känna den här boys. Vad här sjunger? Get me to the barbarian, okay? Långt på 2 minuter, jag orkar inte mer. Ja, barbarian. Ah, fuck. Mike! Just to be a boner. Jag tycker 20. Ja, det var awesome. Nästan. Ja, vad ska den kom till. Ja. Det är ju tappa extremt. Bäst socker. Ja, du vet ju socker, du kraschar ju. Ja, det kanske Kanske är. Ja, Kan du starta? Nej, Nej, det står där. Ah, Mike! Tummas. Mike. Ja, hade Mike. Hur säger Tummas? Tummas, gör så misstag sig. Jag gick bara Han är inte. röd. fuck du socker. Helvete noob. Oh, come on.
Nu. Det är tvärfri. Nej, Mike! Damn it, Mike! Du tänker allt... Okej, just att låta. Jag tar det. Nej, du prövar på. För att alla ärna, Mike. Det här blir... Ska vi börja bara med här som här? Ja, men det här. Mike, du bara 4 löv. Nej, jag måste. 25. Tummas. Tack för dina polis! It's shocka. Ah, det är oops. Mike, just stop! Du ränner iväg som en pussy! Vad är det för vattennummer? Vad säger du? Everything coming on. Sträppa där för det. Mike kan testa. Det är kanske att jag får köra det här. Koncentrerade. Han är ju så jävla Tummas och Atlas där. Inte Tummas, det är Salomon Dunker.
Hva heter det? Jeg tycker väl Dutch Max nu. Oh yeah, Det ska man göra. Stå på högt i känns det. Alltså. Ja. What's the story? Jag måste se det till någon. High five! Mike, det är Oh ja! Ik was heel erg slim als het bijna had. Mario, Luigi, Pluto, en Elbo. Det är bäst. Jag gör det. En, fyra. Nu har en bitch god mother. Kubish. What? What? Hur kan det gå? Ja, hästen är bannen. Oh, ja. Inte göra det, Mike. Slutna bara inte vi. Tummas. Mike suck with ass. Think about Okay, jag tog det.
One up, tänker jag. Här. Look at Mike. Ja, det är Mike i samman. Man får inte orka på det. Det är så nasty. Jag måste inte visst för jerk alltså. Det var alltså så perfekt. Det är så sjukt. Det var så perfekt. Ska få urgas nära mig. Sitta då. Vad skjuts det spela? Jag fick 2. Vad skjuter vi? Nej. Jag kommer ihåg det första det här. My high five. Hi, genius. What? No. Holy shit. Alltså, nu gjorde det. Slår det. Jag tycker eller? Ja. Jag hade Mike vill pissa ner. Nej, det förstår jag inte. Aj, fräscha! Man hoppar med huvudet. Alla snurrar så jag får jättebra. Ja, jag är bra inte taggad.
Nej! Han drunknade. Åh gud. Det är så socialt. Det är så socialt. Tack inte högre. Ska du visst göra det? No. Let's do it. Kick some mouse. Kom till dig, ser du? Ja, det är så. Wait for me! That's so cool there. Looks happy feet. Det är där med dansa. Han cool. Han alltså. Det är synd ju. Jag är inte så sten Orland. Och det är japanska och smärtligt. Jag vet inte bra.
Så vi är. Nu begår kör då för mig. Vi är ett fan. What? Okej. What? Ja. Boja, inte näka. Släpper du smälter det. Så helt oj för bara gänga runt lite. Ja. Jag ser det ser man så skulle André. Helt bara oj där. Ja. Det var så. That's bro. What? Kan man Tummas shave alla tunnor nu? What? Inte bara mitt helt. Jag är ändå inte. Yeah, have ja. I raskar det är ju
Vai, Luigi! Hej, ska vi köpa snart? Hej, hallå! Titti på det kan en timme till vi diskuterar fyra parter eller mer. What? Я слашу. Jag lever för en gång för What? Ja, jag hatar det just fusk. Kan man vända ryggen till så stäcka då? Nej, det är mot dem. Ja, jag möter. Jag ska vända allt Tummas, kan inte gå! Lavera! Shit. Hörde du det?
Du har sparkod, kan du ikke gjøre som suttjadler? Hey, Fríði. No, go away. Horse. Hey, coach. Ik kan snakken een keer. Ja, Snakken there you go. Mike, snakken om te geven. Dus fans en dat waren we te gaan. We're on your bitch. The on your mind Okay. Hey, boeien. Dat is net interessant. Kan zo, hè? Nej. Hvor er stamentene? Ja. Er det monstertje? Jeg skal lave noget. Cover me! Hey, jeg laver ej. Sorry. Let's get up. Hey, Mike. Mike, ja. Kom nu, Mike. Mike, kom nu. Follow me!
Åtta ner. Förresten satt du. Okej, tack så mycket. Och så har jag på mig lite ja. Och vad är kallt. Tack Fríði för att han shit, det kommer ju sen. Sen bossen blockerar dig. Vad är det vatten för mig? Tummas! Du har fått en jag ska bröda ut. Gäng! Okej! Det är helt slöjt tills på. Ja, jag tänkte lunch på, ja. Men fjärrmotor och så. Det var 2 fjärr bara Johan. Okej. Ska vi se det här? Ja. Ja.